Ja, då tänker jag att vi drar igång. Klockan är exakt 9:30. Ja, det är viktigt här på Almedalen att hålla tiden, för alla är ständigt på väg någon annanstans. Jättevarmt välkomna till det här seminariet som Wikimedia anordnar. Forskarna frustar, men ingen hör upphovsrättsdirektivets förlorade möjligheter. Jag heter Lisa Gammel och är vanligtvis utredare på Svensk biblioteksförening, men jag har fått äran att moderera det här samtalet. Jättekul att så många är här och tittar, och också varmt välkomna till er som följer det här via internet. Det är ett väldigt bra sätt att få Almedalen till fastlandet. Och frågan vi ska prata om idag, den är stor, den är komplex. Många tycker att den är ganska svår. Och väldigt många intressenter. Vi har forskare, vi har de som står för forskningsinfrastrukturen, intresseorganisationer som Wikimedia och Svensk biblioteksförening. Det är upphovsrättsinnehavare, och det är faktiskt även medborgarna som har ett väldigt stort intresse av den här frågan. Och det är för att alla på något sätt är påverkade av det som vi ska prata om här. Det som i dagligt tal kallas AI, men som forskare ofta benämner massa olika saker. Maskininlärning, machine learning, text- och datautvinning och så vidare. Och vi ska prata om, och det är förutsättningar, det gäller framsteg och infrastruktur, upphovsrätt. Det är massa frågor som ryms i det här. För saker och ting går ju jättesnabbt i den digitala världen. Nu jag är lite dagvill, men i våras kom ju ChatGPT, och helt plötsligt blev det en sån här naturlig del i jättemångas vardag, och det är en fara och det är en framgång och så vidare. Men AI innebär egentligen framför allt att det har kommit en massa nya forskningsmetoder. Genom bland annat maskininlärning och text- och datautvinning kan forskare nu behandla till exempel textuell data på ett helt nytt sätt som varit omöjligt tidigare. Men TDM, som text- och datautvinning brukar förkortas till, kräver digitaliserat material. Det kräver kraftfulla datorer. Och det kräver också en lagstiftning som tillåter bearbetning av det här materialet. Och det är det spannet vi ska försöka prata om idag. Från årsskiftet så har Sverige en uppdaterad upphovsrättslagstiftning, för vi har implementerat det så kallade DSM-direktivet i svensk upphovsrättslag. Men har implementeringen gett de resultat vi vill ha? Och har vi den infrastruktur som krävs för att forskare faktiskt ska kunna använda sig av det digitaliserade material som finns redan nu? Det ska vi försöka prata om idag. Det skulle kunna vara en veckas konferens. Vi ska prata om det i en knapp timme. Så att ni får hänga med här. Men först, vi är ett helt gäng kompetenta personer som ska stå här på scen med mig. Så först vill jag välkomna Erik Lut, som är projektledare på Wikimedia Sverige, fram här. Vi ska prata lite. För det här är ju ert seminarium. Varför står vi här? Men tack så mycket för introduktionen, Lisa, och för att du modererar det här samtalet. Jag har tittat runt lite i programmet nu under Almedalsveckan och känt att det är väldigt många seminarier och samtal om artificiell intelligens. Väldigt många av dem handlar om tillämpningen av artificiell intelligens, alltså hur man kan använda det på olika sätt. Men det är ganska få samtal som handlar om vad artificiell intelligens egentligen är för någonting. Alltså hur utvecklar man artificiella intelligenser? Hur får man tillgång till den stora mängden data och information som behövs för att kunna träna den här typen av program? Och det är väl lite det som vi ska försöka bena ut idag. Och man behöver ju oerhört stora mängder information för att kunna träna en bra artificiell intelligens och för att kunna ägna sig åt det, alltså text- och datautvinning, TDM. Och så fort man behöver väldigt stora mängder information, data, bilder, text, vad det nu kan vara för någonting, så kommer ju juridiska utmaningar. Vi har ju tagit fram en rapport under våren där vi har pratat med ett tiotal, ett tjugotal tror jag till och med, olika forskare runt om i Europa, vilka utmaningar som de möter när de försöker ägna sig åt TDM, text- och datautvinning. Och det finns flera olika exempel på utmaningar man möter. GDPR är en typisk utmaning.
etiska frågor en annan utmaning. Men ganska många lyfter också upphovsrätten exempelvis som en utmaning. För att så, man vill ju kanske ofta beforska aktuellt nyskapat material. Och upphovsrätten gäller ju, som ni kanske vet, 70 år efter upphovspersonens död i regel. Alltså, det finns lite undantag och så vidare. Men det gör ju att så fort man vill forska på något lite mer modernt material så blir det en upphovsrättslig fråga. Nu när du nämnde upphovsrättsdirektivet som genomfördes i svensk lag, och där finns det två stycken bestämmelser som försöker skapa en bättre möjlighet för dels för forskare och dels för allmänheten att ägna sig åt text- och datautvinning. Och det lägger ju en väldigt viktig och bra grund, för att det gör det också inom EU tydligare och klarare hur man faktiskt kan ägna sig åt den här typen av forskning. Men det finns en del problem kvar, upplevde vi när vi pratade med forskarna inför den här rapporten. Och det är väl lite det som vi ska försöka navigera kring under dagens seminarium. Och det finns ju väldigt många trådar i det här. Det är alltid lite svårt om man ska börja någonstans. Men vi pratar mycket om att det krävs ett material. Liksom, när vi pratar om material, vad kan det vara för någonting? Nej, men jag tänker så här, jag har studerat litteraturvetenskap i många år. Och när jag skrev min masteruppsats så gjorde jag något jättedumt. Jag fokuserade på 17 romaner. Det ska man inte göra. Det tog jättemycket tid. Krävdes oerhört mycket läsning och sen försöka hålla koll på allt det här materialet. För en mänsklig hjärna så är 17 romaner alldeles för mycket. För en dator däremot så är 17 romaner i stort sett ingenting. Det betyder ju inte att den mänskliga hjärnan är oväsentlig eller onödig. Det är jätteviktigt att ha en mänsklig hjärna som försöker bearbeta information och göra kvalitativa närläsningar och så vidare. Men när man använder sig av text- och datautvinning, artificiella intelligenser, vad man nu än väljer att kalla det för någonting, så har man en unik och ganska ny möjlighet att faktiskt se nya korrelationer, se nya samband genom att exempelvis låta de här modellerna till exempel läsa inom citationstecken väldigt stora mängder böcker. Det kan ju vara, böcker, det kan vara medier, det kan vara ljud, det kan vara vad som helst. Men det handlar ju om att liksom bearbeta väldigt stora mängder innehåll och försöka se korrelationer, dra slutsatser, se samband och så vidare. Ja, och då är det inte bara digitaliserat material, utan det finns väl även annat. Jag tänker så här, ja, men sociala medier är väl det man ofta tänker på när man tänker digitaliserat material. Verkligen, liksom. Verkligen. Ja. Så det finns en stor bredd där. Jag har ju tagit fram den här lilla Nobody puts research in a cage. Väldigt fin parafrasering på Dirty Dancing, måste jag säga. Jag blev väldigt nöjd. vad lyfter liksom forskarna upp i den här? Jag tycker det var spännande att se när vi tog fram den rapporten att vi pratade med forskare i 4 olika länder, och det är klart att man får olika svar delvis beroende på vilka länder som man studerar, men det är också väldigt många svar som är genomgående, alltså många utmaningar som man, trots att vi har en ny europeisk lagstiftning på det här området, att det finns liknande utmaningar som man möter i många europeiska länder. Och det tycker jag var spännande att se, för att ett av målen med upphovsrättsdirektivet var också att harmonisera lagstiftningen inom EU och möjliggöra och främja gränsöverskridande samarbeten. Och här ser vi liksom att fortfarande så ställer nationella lagar och tolkningar av lagen till problem för forskare och gör det svårt att samarbeta över nationsgränser. Och det är väl en sån sak som jag tar med mig liksom från det arbetet. Och vi kommer att fördjupa den här studien och fortsätta att prata med fler forskare framöver för att få en ännu tydligare bild av vilka utmaningar och möjligheter som finns. Men just svårigheten med att verka gränsöverskridande inom forskningsvärlden på grund av hur juridiken ser ut, det är någonting som jag tycker är genomgående i de här intervjuerna. Precis. Vi kommer ju liksom fokusera en del på upphovsrätten ändå idag, men finns det andra problem som forskarna lyfter? Liksom? Ja, men det gör det ju absolut. Du nämnde ju sociala medier. En forskare som vi pratade med har jättesvårt, för att hon och hennes forskarteam vill forska på hur man har pratat om migrationsströmmarna inom Europa under de senaste åren.
Men de är helt beroende av vilken typ av data som de stora sociala medieplattformarna släpper ifrån sig. Så de är ju liksom i händerna på något vis på de stora företagen. Och där påverkas ju forskningen av i vilken mån som de här plattformarna går med på att släppa ifrån sig data. Så det är ju en väldigt stor utmaning för den typen av forskning. GDPR nämnde jag innan, det är en jätteutmaning. Alltså i vilken mån kan man identifiera individer när man gör den här typen av forskning? Där det finns liksom någon människa under all den data som man hanterar. Så att det finns många utmaningar för TDM-forskning, varav upphovsrätten är en av dem. Ja, jag kan också nämna etikprövning som en annan härlig liten joker här när man ska jobba med de här frågorna. Varför är Wikimedia intresserad av det här? Varför är det ni som arrangerar det här seminariet? Varför är det vi som arrangerar det här seminariet? Men, alltså, vi jobbade inte så mycket med den här typen av frågor egentligen innan upphovsrättsdirektivet. Men vi upplevde väl två saker under den processen. Den första var att ganska många delar av upphovsrättsdirektivet påverkade vår verksamhet. Även om det inte gjorde det direkt i alla fall, så påverkade det oss indirekt. Därför att om det inte finns en spridning av kunskap i samhället, så kan inte de som skriver på Wikipedia, de som utvecklar Wikimedia-plattformarna, få tillgång till det källmaterial som behövs för att kunna liksom, i sin tur bearbeta det i allmänheten tillgång till information. Så att ha en upphovsrätt som främjar informationsutbyte är jätteviktigt för att våra plattformar ska överleva. Men vi kände väl också att det fanns i diskussionen kring upphovsrättsdirektivet att det inte fanns jättestark representation från civilsamhälle. Det fanns liksom två väldigt tydliga aktörer. Det är rättighetsinnehavare och de som liksom, stora sociala medieplattformar, alltså Facebook, YouTube, Meta och så vidare. De som på något vis liksom, återanvänder rättighetsinnehavarnas material. Men civilsamhället och kanske internetanvändaren fanns liksom inte riktigt i den ekvationen. Så för oss var det också väldigt viktigt att försöka bygga nätverk och se till att användarnas perspektiv finns representerade i upphovsrättsfrågan. Och då blir de här frågorna helt centrala. Men intressant. Du kommer komma tillbaks om en stund när vi ska ha en liten diskussion. Men vi är också ett fan av att prata med dem det berör, inte bara om det berör dem det berör. Tack Erik. Jag vill hälsa Fredrik Mohammadi Norén välkommen fram. Du är biträdande lektor i media- och kommunikationsvetenskap på Malmö universitet. Mm. Och du använder dig bland annat av text- och datautvinning, TDM, i din forskning. Och du är här för att liksom berätta lite för oss hur det här funkar. Och kanske även lite problem du ser i relation till upphovsrätten. Ja. Så kör på! Stämmer. Tack så mycket för att jag fick komma hit här och prata. Jätteroligt. Jag är då en humanistisk forskare som arbetar mycket i digital humaniora-orienterade projekt. Där vi arbetar mycket med att analysera digitaliserade kulturarvssamlingar. Text, ljud och bildbaserade sådana. Och med hjälp av datorstödda metoder så vill vi besvara forskningsfrågor om det förflutna. Och i mitt fall handlar det mycket om storskalig textanalys. För att till exempel studera hur nyckelbegrepp har använts i samhället och hur det har förändrats över tid. Jag har till exempel studerat hur propagandabegreppet har använts i riksdagen från 1800-talet och framåt idag. Och det är då ett material som är helt upphovsrättsligt fritt. Och i en annan studie har vi arbetat med vad som benämndes som politiskt i efterkrigstidens press. Ett material som är upphovsrättsskyddat. Den här typen av forskning så är det viktigt att ha såklart tillgången till materialet som vi arbetar med. Och man kan med kvantitativa metoder kan man ändå arbeta med hundratusentals riksdagsanföranden till exempel. För att få syn på och också statistiskt kartlägga trender och mönster och samband som man inte skulle kunna göra med närläsningsmetoder. Men utan att ha tillgång till de faktiska källtexterna så blir det också det går inte att kontextualisera resultaten. Och det gör att den typen av studier i så fall blir de blir inte meningsfulla och de blir inte heller valida.
Och den här typen av behov av att ha källorna nära till forskningen, det aktualiserar då olika utmaningar och i förlängningen problem kopplade till hur upphovsrätten har, hur det nya direktivet har tolkats i Sverige, bland annat av Kungliga bibliotekets jurister då, till exempel. När man tänker så här lite, ni får en forskningsidé, ja. Nu vill vi göra det här. Yes. Ja, nu vill ni beforska en diskurs på ledarsidorna, ja. Genom 100 år. Hur går ni tillväga? Liksom? Hur börjar ni? Jo, då måste vi åka till Kungliga biblioteket i Stockholm. Men finns det digitaliserat för det första? Det finns digitaliserat. Det är jättebra. Det finns ett datalab på Kungliga biblioteket som man kan använda och göra analyserna där. Men i till exempel i fallet där vi undersökte begreppet politiskt så var vi tvungna, jag var tvungen att åka från Umeå där jag bodde då till Stockholm flera gånger för att i all forskning och framförallt med storskalig textanalys så man gör en modell och den blir fel. Man måste göra om modellen och sen måste man justera den modellen. Så det är i realiteten i min forskning så har jag fått åka fram och tillbaka till Stockholm. Mm. I det fallet från Umeå för att göra och göra om. Mm. Och det funkar ju när man bor i Stockholmsregionen. Men det blir inte hanterbart när man bor längre ifrån. Det blir hopplöst. Mm. Och i andra projekt har vi arbetat också i samarbete med KB för att digitalisera och beforska efterkrigstidsromaner. Men givet vår erfarenhet av att arbeta med den här typen av upphovsrättsskyddat material som är tidningarna så kommer vi förmodligen bara att digitalisera materialet. Vi kommer inte bemöda oss att beforska det. Mm. Och i ett annat fall har vi varit intresserade av den här tidskriften Bonniers litterära magasin. Och där vi övervägde ett tag att själva köpa loss hela utgåvan från 30-talet till 90-talet och digitalisera den själva för att få kontroll över forskningsprocessen. Och nu istället har vi allt mer börjat gå över till att forska om på riksdagstrycket som är då digitaliserat, fantastiskt, fritt tillgängligt från Gustav Vasa och framåt. Mm. Men det skapar också en bias för att så fort ett material finns tillgängligt, lätt tillgängligt, mm. så blir det överrepresenterat i forskningen. Mm. Och att i slutändan så blir också resultaten lite skeva. Mm. Så att det här är en fantastisk forskningsmetod som leder till helt nya resultat, men det är svårt om man inte bor i Stockholm. Ja, det är svårt om man inte bor i Stockholm. Och jag ser det finns liksom tre kritiska områden som man behöver adressera på något sätt utifrån ett forskarperspektiv. Först är då tillgänglighet, att forskare utanför Stockholm ska kunna på ett rimligt sätt få tillgång till forskningsdata. Mm. Hela Sverige ska kunna forska. Och också att andra forskare ska kunna granska det som jag gör. Mm. Eftersom även den typen av tillgång är viktig för forskningsprocessen. Och det är en infrastrukturfråga. Mm. Eftersom idag riskerar humaniora och samhällsvetenskap att halka efter i liksom internationell cutting edge forskning kring till exempel storskalig analys av låt säga pressen och romankonsten och whatnot. Samtidigt som det också gör det svårare för oss forskare att vara med i prestigefyllda EU-finansierade projekt när man arbetar med partners i länder som har en annan liberalare tolkning av EU:s upphovsrättsdirektiv. Och tre då att det är man måste tänka på att det är ett självständighetsområde, en självständighetsfråga att kulturarvsinstitutionerna, till exempel KB och forskarsamhället drivs av olika logiker. Logiker som inte alltid är samspelta. Och den typen av friktion borde man lösa eller åtminstone hantera genom att utforma upphovsrätten så att forskare får en större självständighet jämte kulturarvsinstitutionerna.
Det vill säga att man får tillgång till material och kan göra det som vi är bäst på, det vill säga forska på materialet på vårt sätt. Och det man borde politiker och även de myndigheter som finns och så vidare borde arbeta för att skapa licenser till lärosätena till exempel för att kunna få tillgång till den här typen av upphovsrättsskyddat material. Mm. Det är min liksom passus till. Det är politikerna som sitter här. Det är, ja. Varsågoda, ja. Det här får ni att hantera. Det får ni göra. Ja, men vad bra. För att, men om vi ändå ska, nu blir det väldigt mycket problem, men liksom, vad det positiva med att kunna jobba med den här typen av material och liksom vad ger det dig som forskare att kunna jobba med den här metoden av materialen? Ja, att kunna då, det som är fantastiskt med detta är att det finns otroligt mycket redan material som är digitaliserat. Ja, men allt riksdagstryck sedan Gustav Vasa finns tillgängligt öppet. Det är fantastiskt. Mm. Och även pressmaterialet som KB har digitaliserat är fantastiskt. Och man kan med den här typen av datorstödda metoder modellera text till exempel så att man får korn på olika diskurser och begreppssammanhang och göra long durée historier av kultur och samhälle som man aldrig hade kunnat göra tidigare, inte i samma skala och inte på samma sätt. Så att det finns en väldigt stor potential att göra, att dels göra samma sak som man gjort tidigare, fast på ett annat sätt. Men också att öppna upp för nya typer av frågor som man kan ställa med den här typen av metoder och den här typen av tillgängligt material. Tillgängligt i olika skalor. Ja. Så det kan bara bli bättre. Det kan bara bli bättre. Men vad härligt. Du får komma upp senare igen. Tack Fredrik. Då ska vi prata lite om den befintliga forskningsinfrastruktur som finns. Och då hälsar jag Karin Grönvall välkommen fram här. Du är riksbibliotekarie och myndighetschef för Kungliga biblioteket. Och ni sitter på oerhörda mängder med värdefullt forskningsmaterial, både fysiskt och digitalt, för forskare som Fredrik. Och du är här för att berätta om hur ni inom de möjligheterna som ni har liksom möjliggöra text- och datautvinning hos er. Eller hur? Ja, ja. Nej, men precis. Jag kan börja. Erik öppnar ju så fint här också att man pratar kanske inte så mycket om vilken data har vi för att ta fram alla dessa fantastiska AI-tjänster. Ja. För det är just det här klassiska shit in, shit out. Vi måste ha god data. Och där pratar vi mycket internt nu om att vi befinner oss just nu i kulturarvsinstitutionernas otippade renässans. Och jag vet att Computer Sweden hade en sån stor artikel om KB Labs språkmodeller som liksom otippad AI-motor. Mm. Och så är det ju. 1661 fick vi den första pliktlagstiftningen. Ages ago. Men sen dess har det förstås rullat på. Den har moderniserats. Den är inte så modern som vi skulle önska. Men det betyder att vi har ju samlat allt som trycks, all radio, tv, film, musik. Inte sociala medier, men vi har otroligt mycket data och språkliga uttryck. Vi har till exempel väldigt mycket lokalradio. Sen är ju en förutsättning att det är digitaliserat. Det är en liten del av våra samlingar totalt. Men till exempel lokalradion har vi satsat på, vilket gör att vi inte bara har liksom stockholmssvenskan på tal om hela Sverige. Verkligen. Utan vi har alla lokala varianter på dialekter och vi har vardagsspråket när man ringer in och säger vad ska du göra? Men jag ska vattna blommorna, sen ska jag åka in till stan och fika. Alltså, vi har en enorm bredd och det är ju förstås otroligt värdefullt för utvecklingen nu. Och vi måste hantera det med stor respekt så. För det är ju så att vi äger det på ett sätt, men vi förvaltar det. Vi har inte upphovsrätten, utan upphovsrätten ligger ju hos de som har skapat materialet. Och det är någonting vi måste hantera. Och som myndighet måste vi tillämpa lagen på bästa möjliga sätt, helt enkelt. Men hur
Hur ser det liksom, vad har ni byggt? För att ni bygger ju viktig forskningsinfrastruktur, det måste man ju ändå säga. Ni digitaliserar och ni möjliggör. Hur ser det ut? Ja, men hur jobbar ni med det på KOM? Vi fick ju faktiskt till och med en ny instruktion förra året, kan jag bara säga, där det står att vi är Sveriges nationalbibliotek och en nationell forskningsinfrastruktur, vilket ju är ändå ett erkännande, kan man säga. Vi har ju som alla väldigt, alldeles för många system. Vi jobbar på att bygga en bättre generell infrastruktur, ska säga, bara för datautvinning. Vi har vår plattform data.com.se där man kan hämta upp en data och ladda ner, som vi jobbar jättemycket med, upphovsrättsfri naturligtvis. Och sen startade vi då 2019 KB-lab. Det ska man komma ihåg att det är 4 år sedan. Det har gått otroligt fort. Så. Och KB-lab blev snart, på grund av väldigt duktiga personer som jobbade där naturligtvis, en stor framgång. Det första som slog igenom var ju den här KB-börs, som var en svensk språkig språkmodell. Och då var ju målet att den skulle bli bättre än Googles modell. Vilka då mina medarbetare säger att den är. Jag kan själv inte riktigt värdera det. Nej, och det beror ju på, igen, bredden på datan. Mm. Och alla de här modellerna som tas fram, de har vi möjlighet att lägga ut fritt. Mm. För där kan man inte återskapa det material de är skapade av. Och de laddas ner otroligt mycket, ska jag säga, och används inom myndigheter, inom företag och så vidare. Det var verkligen ett genomslag som vi inte hade räknat med att det skulle bli så stort. Men liksom lite rent praktiskt då, för att vi försöker väl ändå liksom förklara hur det här fungerar. Om man kommer som forskare och säger hej, vi vill forska på ert digitaliserade material med storskalig textanalys. Vad händer då? Ja, men då har vi en FoU-process här, att man får lämna in en ansökan. Och vi har ju förstås, förutom upphovsrätten, så ska det vara digitaliserat material. Och sen har vi ju förstås en viss mängd resurser vi kan jobba med. Vi har ju byggt upp labbet inom vårt ordinarie uppdrag att liksom, samla in, hantera och liksom, tillhandahålla våra samlingar. Så det är ju inget hokus pokus som har kommit till oss på det sättet. Så vi har begränsade resurser för det här också. Mm. Så då får vi ju värdera den ansökan. Och sen, ja, vi har en process för det helt enkelt. Och då är det precis som Fredrik sa, att vi släpper inte ut datan av upphovsrättsliga skäl, utan man får vara på KB för att göra sin analys. Och vi är ju ändå, det var ju Erik inne på början också, vi är ändå liksom, vi ser det ändå som ett steg framåt där vi fått den här möjligheten, DSM-direktivet, för TDM, för kulturarvsinstitutioner, att vi kan jobba med det storskaligt. Så. Mm. Men om man kommer och vill forska på ett material som ni ännu inte har digitaliserat än, hur finns det en möjlighet att göra det? Ja, då behöver vi digitalisera första delen. Ja, absolut. Det är ju också en process där man får gå igenom en ansökan och titta på vad finns det för resurser att digitalisera det. Självklart så kan det ta lite tid. Vi har en stor myndighet. Vi har väldigt mycket kö som ska digitaliseras. Vi behöver externa resurser för det mesta som vi digitaliserar. Dagstidningarna löpande digitaliserar vi själva. Men igår lanserade vi att vi äntligen har gjort klart det här stora Arcadia-sponsrade projektet där alla dagstidningar fram till 1906 är nu digitaliserade. Så vi är också beroende av externa anslag för lite större satsningar. Så. Ja. Hur väljer ni vad som ska digitaliseras? Det diskuterar vi dagligen. Det är naturligtvis en jättefråga. Mycket sker ju också då juridiskt av bevarande skäl. Ja. Och för att vara väldigt allmän så kan jag säga att det finns material som bryts ner snabbt. Typ magnetband. Ja. Det är därför vi gjort en stor satsning på lokalradion. Kanske en av anledningarna till det, förutom att det är väldigt intressant material. Så nedbrytningstakten är ju en anledning. Och sen allmänintresset naturligtvis. Och sen handlar det ofta om forskningsprojekt. Vi har ett stort forskningsprojekt nu med att digitalisera västnordiska latinska handskrifter. Och då pratar vi pergament och det är liksom egentligen väldigt, väldigt hållbart material. Men de digitaliserar vi med en mycket hög upplösning. Så man kan gå in och titta på texturen och liksom, tillsammans med en forskargrupp. Mm. Så det finns olika vägar in, ska jag säga. Man skulle säga, liksom, från ert perspektiv, vad skulle ni behöva för att kunna liksom, fortsätta och utveckla och bli, liksom,
göra det här mer? Vad ser ni för behov på KB framöver för att kunna stärka TDM-forskning? Nej, men det är klart att vi ser att vi skulle inte skada med lite mer resurser, men vi behöver också växa steg för steg. För som jag sa så har det gått, ja, men det har gått 4 år sedan vi startade labbet, och vi har ungefär 2 forskningsförfrågningar i veckan som vi ska hantera. Så vi behöver liksom växa stegvis, och då, ja, men är det här någonting som man också från vår uppdragsgivare sida vill satsa på. Självklart behöver vi bygga ut den verksamheten, och det behöver vi göra, ja, men stegvis. Vi vill ju också ha möjlighet, och det kommer vi satsa lite mer på nu, att utveckla våra interna processer naturligtvis med stöd i liksom AI-utveckling och så vidare. Mm. Och det är ju sätt att rationalisera förhoppningsvis. Så. Mm. Bra, du ska få stå kvar här. Och så vill jag välkomna alla som ska prata. Framförallt vill jag välkomna Elin Söderberg från Miljöpartiet, riksdagsledamot, och Lili André från Kristdemokraterna, också riksdagsledamot, för att prata om lite lösningar. Vad liksom, hur ser ni på det här från politikens håll? Nu vet jag att Elin också kom in lite sent, så att du får du får tänk att du vet vad jag har sagt här. Men hur ser ni på upphovsrättens roll för forskning och innovation? Och då tänker både, kan börja ganska brett, men sen så försöka landa i för just den här typen av forskning på liksom storskalig textanalys, till exempel på upphovsrättsskyddat material. Också kommentera lite det vi har hört här. Vill du börja, Lili? Mm. Nej, men det här är ju en problematik som vi politiker verkligen behöver lära känna ännu mer. Den här tillämpbarheten och inskränkningarna i upphovsrättslagstiftningen. Och tekniken utvecklas ju hela tiden. Så jag tänker att vi behöver identifiera gapen. Vi behöver identifiera vad vi behöver. Och sen så agera på det helt enkelt och se till att de resurser som vi bidrar med, myndigheter som vi använder oss av, att vi ser det här och gör förändringar. Mm. Men hur tänker du liksom på upphovsrätt i generellt relation till forskning och innovation? Är liksom, ser du från politiker, och det här kan ju vara svår fråga att svara på, men är det liksom, är det ett hinder eller är det en möjlighet, tycker du, med upphovsrätten? Eller är det kanske både och? Liksom? Hur liksom ska vi gå framåt liksom, politiken? Ja, nej, men det är ju både en hinder och en möjlighet, men det viktiga tycker jag är att vi behöver ha det här samtalet mellan myndigheterna och forskningen, regeringen och forskningen. Och jag som politiker, jag behöver det här samtalet för att identifiera. Så att det är ju egentligen, det är där som vi också får se vad vi behöver ändra i lagstiftningen. Och vi har ju också EU-direktivet här som vi i Sverige behöver mota, egentligen ha en sån här hävstångs samtal också. Att, och där har ju vi, där sätter ju vi in också resurser för att kunna egentligen förenkla helt enkelt. Men ja, jag tänker bara just identifiera, jag vet ju egentligen inte exakt vad vi behöver göra, men det är det som jag är här för också, att lyssna. Och, ja. Men vi har verktyg och med det goda samtalet och uppföljning kring de möjligheter. Elin, vad säger du? Ja. Nej, men upphovsrätten är helt central. Jag har 2 för mig som miljöpartist särskilt viktiga ingångar. Och det ena är ju för att säkerställa att all liksom, forskning och innovation som görs för att lösa samhällsutmaningar, inte minst klimatomställningen, så måste det finnas liksom, en upphovsrättslagstiftning i grunden för att man ska veta att man får avkastning på det man satsar på att ta fram de här innovationerna och göra den här utvecklingen. Och sen också för kulturella och kreativa näringar som är en så otroligt viktig del av samhället och där vi måste få förutsättningar för dem att också få betalt för det fantastiska kreativa arbete de gör. Men med det sagt så behöver vi också kunna forska på allt detta och följa utvecklingen och få ny kunskap. Och forskning, för att vara forskning så måste den kunna valideras och prövas, göras på nytt och igen och igen. Och då behöver vi hitta system för att säkerställa att man dels får tillgång till material för forskning och dels på något sätt kan göra en tillgänglig för validering. Och det är liksom här i den kärnan som jag från Miljöpartiet jobbar för att hitta
de lösningarna som säkerställer det. Och i detta så kommer ju också då utvecklingen kring AI och digitalisering, där vi behöver ett gemensamt arbete, inte minst på EU-nivå, för att få säkerställa att vi får likvärdiga förutsättningar. Mm. Nu missade du ju Fredrings regelsdragning här. Mm. Han hade ju tre punkter. Jag tänker om du bara drar dem, ja, så Elin fick med sig dem också. Ja. Ja, men jag tänkte mig att det finns tre områden utifrån ett forskarperspektiv. Dels är det då tillgängligheten då, att alla forskare även utanför Stockholm ska kunna liksom på ett rimligt sätt få tillgång till forskningsdata. Också kunna granska det som jag producerar och så vidare. Och två, att det är en infrastrukturfråga i den meningen att humaniora och samhällsvetenskap i synnerhet riskerar att halka liksom efter den internationella cutting edge-forskningen av storskalig textanalys till exempel. Och också att vi då kommer svårare att vara med i sådana här prestigefyllda EU-projekt med forskare från länder som gör en annan tolkning av EUs upphovsrättsdirektiv. Och sen då det tredje, som kanske är det viktigaste tycker jag, att det är en självständighetsfråga i den meningen att kulturarvsinstitutionerna och forskarsamhället drivs av olika, delvis olika logiker som inte alltid drar jämnt. Och ett sätt att lösa den typen av friktion är att man designar upphovsrätten, eller åtminstone gör en tolkning av den som gör att forskare blir mer självständiga jämte kulturarvsinstitutionerna, så att vi lättare får tillgång till forskningsdata. Det vill säga i praktiken ger lärosätena någon form av licens att få tillgång till forskningsdata. Det tror jag är centralt. Och det pekar också flera på i den här Wikimedia-rapporten också. Och det finns länder då som har gjort det här då. Slovenien tror jag det var. Karin? Nej, jag kan inte gå in på vad alla länder i Europa har gjort. Men jag kommer faktiskt nyligen från en nationalbibliotekariekonferens med alla Europas nationalbibliotekarier. Och det här är förstås frågor vi diskuterar. Och det är, även om det här är en EU-lagstiftning, så till och med så har man liksom implementerat det på olika sätt, så är det ju flera olika lagstiftningar som kommer in. Och det gör det väldigt svårt att så generellt liksom jämföra. I Norge har man en annan pliktlagstiftning som ger andra möjligheter till exempel. Jag kollade just med en tysk nationalbibliotekarie, de här samma fråga när det gäller att liksom behålla datat in-house som vi har. Så att det är ganska komplext. Jag förstår liksom frustrationen och önskan, absolut. Och sen det andra, avtalslicenser. Det är ju någonting som också upphovsrättsinnehavarna behöver liksom förstå. Vad skulle det betyda för oss? Det är ju en dialog man behöver ha. Vad skulle vara möjligt inom det här området? Jag har ju ändå börjat på senare år också att sluta avtalslicenser på KB. Men då är det liksom för tillgången till materialet. Och då handlar det om våra dagstidningar som är en otroligt populär tjänst om man pratar mer allmänt. Och då handlar det om att bibliotek kan genom avtalslicenser få tillgång. En liten steg framåt. Men där tror jag att vi behöver ha ett liksom fortsatt samtal med upphovsrättsinnehavaren. Vad betyder det här? Det är klart att de också ser det är deras levebröd, deras material. Vad händer med vårt material i dessa tider som utvecklas så snabbt? Så jag tror att vi behöver ha in dem i det här samtalet också som du pratade om. Så. Absolut. Vi pratar mycket om DSM, Digital Single Market-direktivet från EU. Vi kanske bara börjar liksom lyfta. Det är alltså då ett direktiv som alla EU-länder ska implementera i sin lagstiftning. Och just på forskningsområdet så var liksom en tanke om man läser direktivet att det skulle bli enklare just med TDM-forskning både nationellt och mellan länder. Sen så är ju som sagt det är extremt svårhanterlig materia och jag tror att man kanske var lite naiv från EUs sida med att nu har vi ett direktiv och nu kommer det här lösa allt. Det är väl kanske därför vi står här. Och det pågår ju faktiskt också en utredning just nu som tittar på fler inskränkningar i upphovsrätten. Och det ska utom snart också påbörjas ett arbete med ny forskningsproposition. Ser ni att det här är frågor som liksom kan vi ha det så här nu eller bör vi som intresseorganisationer lägga manken till nu?
och få in det här i det nya. Vad säger du? Lili, du viftar jag här. Jag känner bara, det är så här, jag tycker att om man tittar tillbaka på hur vi som politiker också är, vilken kunskap vi har kring det här. Ja. Det är jätteviktigt att vi förstår vad någonstans, vad i detaljerna är det vi behöver förstärka. Jag tror det saknas helt enkelt. Vi saknar det här goda samtalet. Det är, och att myndigheterna också på något sätt har det här uppföljningsarbetet gentemot forskarna, gentemot den här problematiken. Så jag tycker helt enkelt att det är det som är ett gap. Så att om vi skriver en massa, ja, både i våra regelverk för myndigheterna, i forskningsproppen, vi har ju jättefina meningar och ordalag där, att det här vill vi se. Men hur kan vi se till att det blir effekt och resultat? Så de här små detaljerna, det tycker jag att vi saknar helt enkelt. Mm. Elin? Nej, men alltså här behövs det bättre förutsättningar för forskningen, och de frågorna vi pratar om idag är en del, och vi har andra områden kring etiska prövningar kring forskning som har diskuterats, och vilka hinder det sätter, eller man har svårigheter att få resurser till forskningen och så vidare. Så att det finns jättemycket vi behöver göra för att förstärka upp forskningen, och jag ser det som särskilt centralt när vi i samhället idag befinner oss i ett läge där vi står inför väldigt stora samhällsutmaningar och en stor förändring framåt, vare sig vi vill det eller inte. Och då behöver vi en gedigen forskning med goda och liksom säkra förutsättningar för att kunna tillgodogöra oss så mycket, mycket kunskap vi bara kan för att den här samhällsutvecklingen ska bli så positiv som möjligt. Och det jag också tycker är bra att lyfta är just de här med olikvärdiga förutsättningar mellan länder. För vi idag agerar vi globalt, såväl inom näringslivet som inom forskningen som inom många, många andra områden. Och då måste det också finnas förutsättningar att forska vid olika lärosäten i olika länder, och att man har likvärdiga möjligheter att ta del av den information man behöver för sin forskning. Jag tänker också, nu, ni sitter båda i näringsutskottet, hur? Och det här är ju en, liksom en utskottsöverskridande fråga, om man får säga så. Hur ser diskussionerna, alltså, samtalar man över utskottsgränser för att lösa de här frågorna? För jag tänker, vi kan ju stå och prata hur mycket som helst, men det är ändå... Vi är ju i regeringsställning, och där samtalar vi över departementen, helt klart. Och vi ställer frågor, jag som riksdagsledamot ställer frågor varenda gång jag träffar departementet, att hur samarbetar ni som näring med utbildningsdepartementet? Och det finns absolut de övergränsningarna, och den är ju jätteviktig för att för just utbildning och vår konkurrenskraft och våra näringsliv. Nej, men så den finns, absolut. Och jag är glad det här med etikprövningen, att regeringen nu har ser över den lagstiftningen. Mm. Men sen tänker jag också på forskningsområden som du tillhör. Man kan uppleva att man inte får tillräckligt med stöd, inte tillräckligt med kanske forskningsmedel. Återigen där, varför har ni fått mindre medel? Och vad är det för medel som staten då, vilken grundforskning satsar vi på? Och idag nu när den här digitaliseringen är så otroligt snabbväxande, så måste vi också hänga med här och på något sätt visa vägen. Ja, men dels så har jag såklart jättenära kontakter med Camilla Hansén som sitter i utbildningsutskottet för oss, och Amanda Lind som är ordförande i kulturutskottet, inte minst kring de här frågorna. Och som sagt, när vi sitter i regering så går det att ha ett väldigt bra överskridande arbete när man väldigt tydligt vet man vad vill. Mm. Och för mig är det väldigt tydligt och klart vad Miljöpartiet, i vilken riktning vi vill driva samhället, vart vi vill någonstans, och att forskningen är en central del av det. Och att då skapa de här förutsättningarna när det gäller både, ja, men som sagt, näringslivet och kulturnäringens behov och kontra forskningens behov. Men det som jag upplever en osäkerhet från regeringen i dagsläget, det är ju en oklarhet om vart vi ska någonstans med samhället. Och då blir det svårt, tänker jag, att få de här tydliga riktlinjerna vart vi ska. Mm. Vill du? Jag tycker det är en jättespännande diskussion. Jag ser det som en del av ett viktigt samtal om hur vi kan lösa en del av de här utmaningarna. Sen tycker jag upphovsrättsdirektivet, som jag varit inne på några gånger, skrivningarna på det här området tycker jag är ganska bra i upphovsrättsdirektivet. Också man tänker att de skrevs kanske 2016, 2018, röstades igenom 2019. Alltså det var ju
ingen, eller några, men det var ju inte många som hade den här typen av samtal innan pandemin. Så på det viset så är väl upphovsrättsdirektivet ganska förutseende. Och jag tycker också att Sverige i någon mån har gjort en ganska bra implementering av upphovsrättsdirektivet. Alltså det har varit en bred process där man försökt lyssna in många olika intressenter, så har det blivit en relativt bra genomförande upphovsrättsdirektivet. Men ingen lag någonsin har ju blivit perfekt på en gång. Så det behövs ju också en utvärdering. Vad gick bra? Vad gick inte bra? Vad finns det problem kvar någonstans? Och jag vet inte om vi vet alla problem än. Jag tror att det kommer ju uppdagas fler problem med hur upphovsrättsdirektivet genomfördes i svensk lag under resans gång. Men här är väl ett område där vi har liksom identifierat att det finns ett problem. För man ska vara liksom lite teknisk, eller vad man ska säga. Så att det som, alltså från upphovsrättsdirektivet så är det två stycken undantag som man har infört i svensk upphovsrättslag. Och undantag är liksom undantag från upphovsrätten för att balansera andra intressen än upphovsrättsinnehavarnas sida. Och de här undantagen gör att om man har rätt att ha ett visst verk, så får man också använda sig av det verket i text- och datautvinning. Men det som blir en utmaning här för Fredrik till exempel och andra forskare är att man får sen inte dela det här materialet med någon annan. Och det gör det ju svårt att samarbeta om man inte bor i Stockholm, eller att dela material i forskare. Jag menar, all mer forskning är ju kanske att någon sitter i Stockholm, någon i Umeå, någon i Malmö, eller någon sitter i Stockholm, någon sitter i Paris, någon sitter i New York och någon sitter i Canberra, eller vad man nu kan tänka sig. Och där blir det en utmaning att man inte kan dela det här materialet liksom mellan forskare och inom forskargrupper också. Som du var inne på, Fredrik, tycker jag är jätteviktigt också för validering av forskningen. Att andra sen kan gå tillbaka och se hur har den här forskningen egentligen gjorts. Och där tror jag att det är väldigt viktigt att fundera på hur kan vi lösa de här utmaningarna. Fredrik är inne på några möjligheter. Det finns som i typ Tyskland och Italien där man har förtydligat att man får dela materialet med, alltså inom forskargrupper eller för verifiering. Jag skulle också tydliga med att det är en kopia av materialet. En kopia av materialet, man får liksom inte ta originalet, utan det är en kopia av materialet. Det ska vara väldigt tydligt att det är det vi pratar om hela tiden. Man vill kunna göra en kopia och dela. Det här är varför vi behöver jurister ibland också, som är väldigt noggranna med språket. Man får ta en kopia och dela den i de här länderna. Man får inte ta materialet och sen skicka det till Australien. Eller så. Men jag tror att det är viktigt att ha den här typen av samtal, och jag är också väldigt glad att stå här idag. Karin? Nej, men precis. Om jag ändå backar lite till det här med infrastruktur, och det är ju någonting som VR lyfter nu inför forskningsproppen, behovet av liksom inom humaniora och samhällsvetenskap att man får förutsättningar där med en god infrastruktur på samma sätt som inom andra områden. Och det tycker jag, ja, men det är naturligtvis jätteviktigt. Och då tänker jag nu så, vad behöver vi? Och för att liksom nyansera lite, då behöver vi också möjlighet att bygga en sådan infrastruktur. För att det är klart att som jag började 1661, vi har ju liksom ett dubbelt uppdrag. Vi ska bevara allt i alla olika former och format. Och det är klart att det här är ett väldigt resurskrävande område. För det handlar ju inte om bara, vi behöver ju naturligtvis en större massdigitalisering. Man brukar alltid hänvisa till Norge när man pratar om det, där de har gjort enorma satsningar. Men vi behöver ju också en säker infrastruktur för att använda det här materialet. För man ska också komma ihåg att det är våra, som vi kallar, nationalexemplar, om man nu pratar om olika logik, att det här är någonting som ska finnas, absolut inte får förändras eller påverkas eller kompletteras på något sätt, utan det ska vara original. Och det är ju så otroligt viktigt för vår historia, för vår framtid, att det inte blir någon förvanskning av detta. Så att vi måste också tänka med eftertanke på hur vi hanterar detta otroligt viktiga material på ett säkert och långsiktigt sätt. Så det måste vi ha med oss när vi bygger infrastruktur. Nu ska Fredrik få säga någonting. Sen har vi tid med två superkorta frågor. För att liksom tänka en mening, tydlig fråga. Under tiden kan ni också börja formulera liksom någon form av, ja, men det här är det jag vill ha sagt som slutanförande. Så Fredrik, publik, sen avslutning. Ja, och jag håller helt med Karin om att det är olika logiker och att bevarandeaspekten är jätteviktig. Men ett sätt också att hantera resurserna bättre är ju att man låter, att man inte, att forskare inte behöver åka till Kungliga biblioteket för att bedriva forskning, utan de kan få ut datat på ett annat sätt via olika licensierade molntjänster och så vidare.
För då minskar man också trycket på KB Lab. Och det har vi inte möjlighet juridiskt att göra idag. Vi bara har det sagt så. Ja, nej, men så vi inte behöver. Nej, men det är lite därför vi står här. Precis. Därför vi vänder oss till politiker. Ja, ja, precis. Där är en som, kort fråga. Hallå, hallå. Jo, den är på. Jo, jag har tidigare varit ordförande i Svenska Uppfinnarföreningen och jag tänkte när vi har politikerna här, det vore roligt att höra. Vi är många organisationer som jobbar för att vi ska få en nationell immaterialrättsstrategi som innefattar bland annat det vi talar om idag, men en oändlig massa andra saker. Och vi hade hoppats att den skulle komma med i nästa proposition. Det vore kul att höra vad våra politiker tycker om det. Är det någon av er som har en superkort fråga? Då får ni svara på den och också svara liksom var ska vi, vad är nästa steg tycker ni? Var ska vi gå vidare efter det här? Ska du börja? Att stärka immaterialrättsstrategi. Strategi, exakt. Exakt. Nej, men det är ju ett behov som vi behöver ha och vi har det uppe på bordet. Och, för det är ju återigen en kunskapsfråga. Vi behöver se vikten av det här. Så vi pratar om det och vi är ju alldeles inledningsskede av den nya regeringsbildningen. Så allt det här ligger ju och vi ska ju ta fram då strategier för också immaterialrättsliga fördelar. För att det är ju vår konkurrenskraft. Så vi ser att det har gjort ett jättebra arbete i det. Vi har ju våra myndigheter, Patent- och registreringsverket, som har gjort en bra satsning där. Men vi behöver intensifiera det än mer. Vi behöver identifiera behovet specifikt. Nästa steg är inte bara så här, vi ska ha utbildning kring det här. Och ni som behöver utbildning, kom. Utan på något sätt att här går vi in med resurser. Det här ser vi till. Så jag tror liksom att det handlar om hantverket mer som vi behöver se. Och det här är ju avgörande för vår konkurrenskraft. Och sen tänker jag på det här med våran fantastiska forskningsmiljö och de kompetenser vi har där. Vi får inte halka efter. Det är lite så att man känner att vi halkar efter lite grann i Sverige. Och då måste vi också titta på vad är vi bäst på idag och se till att stärka de områdena. Och tillsammans med andra länder där de har andra styrkor. Så att vi kan samarbeta och ha ett utbyte på bästa sätt. Mm. Elin, vad säger du? Strategin och hur ska vi ta vidare det här samtalet? Hur gör du, tänker du som politiker? Ja, nej, men jag tycker ingången är helt rätt. Alltså, vi är idag i ett enormt behov av en stark samhällsutveckling på väldigt kort tid. Och då behövs det läggas fram tydliga strategier inom en lång rad områden för att visa riktning från politiken att det är hit vi ska gå och här kommer vi leverera förutsättningar för att ta oss dit. Och då tycker jag materialrätten är en del av det. Vi har innovationsstrategi, forskning och utveckling och så vidare. Så att jag är väldigt intresserad av att höra mer om innehållet i de diskussionerna som ni har haft. Och ser det som en del av flera av de pusselbitar som måste komma på plats nu. För att vi har ett viktigt arbete att göra i samhällsutvecklingen framåt. Och det krävs ett tydligt politiskt ledarskap för att ta oss dit. Karin, hur ser du att det här samtalet behöver fortsätta? Alltså jag tänker att det är otroligt viktigt med det här tvärpolitiska, alltså att man går igenom områdena, för det är någonting vi har verkligen stött på, att vi ses, ja men vi är kulturarvsinstitution, ja men de här våra språkmodeller, de används av de här företagen för att utveckla nya tjänster, och då är det kanske lite svårt att liksom nå fram med det budskapet, för det handlar om digitalisering i stort, där man även behöver tänka igen på oss myndigheter som också jobbar med de frågorna som man kanske inte tänker i första taget. Och det handlar om kulturer och det handlar om utbildning och det handlar om forskning. Och allt det här behöver vi tänka tillsammans. Och det är krävande och det är väldigt många personer som behöver in. Men för att komma framåt så behöver vi kombinera de här aspekterna. Det tycker jag är otroligt viktigt. Mm. Fredrik, hur ser du att vi ska... Jag håller med att de här breda samtalen både över partigränserna men också de här branschöverskridande samtalen måste fortsätta. Och sen så är det också som att det är givet regeringens intention i den här propositionen som skulle implementera EU-direktivet att det inte föll ut som intentionen var tänkt, så bör man helt enkelt se över
kanske olika lagstiftningar kopplat till det här området som också Karin var inne på. Mm. Erik? Nej, men det, vi har varit inne på det flera gånger, men det rör ju på sig väldigt snabbt i de här frågorna. Det behöver man vara ödmjuk inför. Det sker ju en översyn, en utredning om inskränkningarna i upphovsrätten just nu. Så frågan kommer väl komma upp på bordet igen liksom på politisk nivå typ nästa år eller något i den stilen. Och där tror jag, alltså, som vi också varit inne på under samtalet, att det finns ju problem att lösa på många olika områden, inte bara upphovsrätten utan inom många olika delar. Men jag tror att det är viktigt att fundera på, kan vi lösa just de här specifika utmaningarna genom den upphovsrättsliga processen som sker? Och där finns det, man kan inte kopiera vad andra länder gör rakt av, men det finns ju lärdomar att dra av vad man har gjort i Tyskland eller Italien eller Slovenien, så att man kan se på olika lösningar som finns och inspireras av det. För jag tänker väl från vårt perspektiv att det är väldigt viktigt att kunna för forskare, när man har framställt kopior och utvecklat artificiella intelligenser eller maskininlärning, att också kunna sprida resultatet av den forskningen inom sina forskargrupper för att forskningen ska bli bra helt enkelt. Jag menar, det är ju också det handlar om någonstans, att se till att forskningen blir så bra som möjligt. Ge forskare rätt möjligheter för riktigt bra forskning. Som ni förstår så har det här samtalet knappt börjat. Och jag vet att Wikimedia kommer fortsätta arbeta med frågan, och vi på Svensk biblioteksförening som jag kommer ifrån, vi jobbar också väldigt mycket med den här frågan. Eftersom vi har medlemmar, det vill säga forskningsbibliotek, som det här är väldigt relevant för att det ska fungera. Och som tack så kommer ni alla få den här fantastiska boken Wikimedia inifrån. Och Fredrik Mohammadi Norén, biträdande lektor på Malmö universitet, Karin Grönvall, riksbibliotekarie, Lili André, riksdagsledamot för Kristdemokraterna, och Elin Söderberg, riksdagsledamot för Miljöpartiet. Och framförallt då Erik Lund för Wikimedia som har arrangerat det här samtalet. Jättestort tack! Det har varit oerhört värdefullt, och jag har lärt mig väldigt mycket, fått massor av nya insikter och idéer om hur vi ska fortsätta jobba med den här frågan. Jag hoppas att ni har fått det också. Och att ni också har fått det, för att vi behöver alla hjälpas åt för att få en fungerande upphovsrätt för innovation och forskning. Stort tack! Tack.